Då kan jag säga det första automatiska ordet. Hallå? Nej, men inte så pipigt. Hallå? Hallå? Ja, bra. Jag vill bara säga att jag har varit i något som heter Från och med du med Oskar Lindros, en väldigt härlig person. Och den här låter jag till Gegla, eller vad nu heter, till min bror som sitter där. Han är där. En applåd för Kalle! Bara att sätta igång track 2 så kör vi nu! Det har varit jättelärligt och jätteroligt.